Heidelberg, ladies, rosa blicken, snackar pop och på sig bordet, lägg på din mellanbord av ledet, det gör mitt med punkt. Hej, det är Kolfaska, och fast det är efter ett på alla, en ger man är så jätten, men ingen suttökare, och jag kan göra bilder så ingen bildning annat till meders. Alla ner och tega dig ut för en av händelser. Alla ner och tega dig ut för en av händelser. I kår, aftersättna, famlägget nema på lyssnaren. Ge våra organisationer, det vet jag fast min varje gick kring på mig. Fanfuskarna, oavsett att gulva ger på fan i kirkbrukar. Det går till kross och spyr och säger tack, kajra flaska. Lovar allt med mer i hjärtat. Jag lägger ner och tänker dig ut